jag låg och tänkte igår när vi låg i den här vindskyddet. Vad har resan betytt liksom för oss? Och jag kom väl fram till att dels förstår man ju, eller när man inte kan ta saker för givet. Ja. För att man inte har pengar eller medel att liksom betala för sig. Ja. Då blir allt så mycket mer värdefullt när man väl får det. Exakt. Alltså de 20 nätterna som vi har fått spendera hemma hos någon har ju varit mer uppskattat än alltså hotellnätter. Ja, absolut. Just för att man vet att jag hade kunnat behöva sätta upp tältet i ett kallt regnigt landskap. Ja, det finns faktiskt folk som lever på det här viset också. Och de har det mycket svårare än vad vi har det. Ja. För vi är ju trots allt, det har vi också känt spelar roll liksom, hur vi ser ut, att vi är Vita unga män. ja, och det är ju tråkigt men det är sanningen. Sen har det ju gått ännu lättare om man har varit tjej, men Ja, det vet man inte. Men det vet man inte heller. Men också just det här att kameran har ju varit, alltså hade vi inte haft projektet att backa bakom eller att ha det som en historia bakom och berätta varje gång vi möter som en anledning till att bjuda hem oss till folk. Precis. Att fråga om mat. Att få de här mötena som vi har fått. Så hade nog inte, kanske hälften av grejerna som vi fått kanske inte varit möjliga. Men i alla fall i matväg på restaurang och sånt tror jag. Nej, verkligen inte. För mig har varit det bästa. Det har ju varit alla de här mötena och de här oväntade sakerna som har hänt längs med vägen. Jajamän. Och det hade bara hänt om vi hade liksom försökt få lift eller frågat om mat eller frågat vad man kan göra här. Alltså varenda fråga står ju till grund för alla de upplevelser som vi har fått vara med om. Ja, och varje människa har ju tagit oss någonstans. Varje människa har ju lett oss vidare, så utan att jag hade stått 4 timmar och väntat på skjuts i förrgår så hade vi inte träffat Johan och fått en tur till Kiruna, och hade vi inte varit strandsatta i Kungälv eller vid Stig Center i Göteborg så hade vi inte fått den här lägenheten i Kungälv och så vidare. Och att varje människa har ju på något sätt spelat sin roll i den här historien. Och att när allting kommer upp i kritan så faller allting på plats och har tagit oss och skapat den här historien som vi har skapat nu för oss själva. Ja. Som vi kommer ihåg för resten av vårt liv. Alltså, absolut. Alla människor har ju på något sätt gjort ett avtryck i en. På gott och på ont. Ja. Så. Alltså det har ju varit allt tack vare dem vi mött. Ja. Men det hade ju inte varit möjligt om vi inte hade då pushat oss och liksom gått utanför den här komfortzonen där man kanske tar det lätta och loggar in på TripAdvisor och kollar vad man kan göra här. Eller googlar på var köper man biljett till det här stället. Istället har vi frågat folk. Och det har ju liksom tagit oss fram. Och öppnat upp möjligheten att få träffa alla de här människorna. Ja. Och det är något jag verkligen kommer att ta med mig. Ja. Det krävs speciella människor för att göra det här, tror jag. Jag tror både jag och du är lite speciella. Ja, och det krävs, även om vi är speciella så hade vi ju inte klarat det ensamma. Nej. Utan det krävs ju någon form av push mellan varandra också. Och i ett land som Sverige där allting är väldigt individualiserat och mycket fokus på jag och uppnå och man ska klara sig själv och vara självständig, så har vi fått vara ödmjuka med det faktum att vi inte klarar oss själva. Nej. Så det är väl den stora läxan också, att man behöver hjälp från andra. För det är väl lite det vi vill uppmana till, att göra någonting out of your comfort. Och bli lite blöt om fötterna. Precis. Precis som vi blir detta nu. Ja. Hoppa in i den här
mörka djupa oceanen av osäkerhet. För där inuti kan finnas ditt drömliv eller drömjobb. Och tänk liksom, vad är det värsta som kan hända? Är det ett nej på en fråga? Ja, nu regnar det så mycket så vi vill inte vandra tillbaka, så jag tänkte se om vi kan köpa en biljett tillbaka. Ja. Kan vi köpa oss en biljett tillbaka? Ja, tack. Tack ska du ha. Tjena! Vi fick åka med hem också. Vi avslutar resan med en av de blötaste dagarna. Eller skurarna. Det är inte en omvändning där. Ja, han var Kalle var mer han var glad nu. positiv nu. Han kan vara lite stressad innan i morse. Ja, det kanske var morgontrött. Vi hade nog kanske inte haft krafter till att gå tillbaka. Just i detta regn också. Inte i detta väder. Thank you. Och om det nu blir en medias ej. Can I ask, what are you doing? We're doing a documentary. Okay. So we traveled through the whole Sweden without any money Really? to taste it. And now it's the first time, like in a month, we're using money. Okay. I need to check my code because I forgot it. So 1 month without any money? Yeah. That's right. What have you been eating? We've been asking people if they want to help us, give us food. Okay. Restaurants. Skål för fan. Här sparar vi inte på krutet. Vi har både laxsoppa, kyckling, potatismos med lingonsyltkopp och annan kött och en rejäl salladstallrik. Mums. Det finns ju alltid plats för efterrätt också. Ja. Förmiddag har vi gjort. Vi har ju kommit på ett nytt koncept här. Svulla med gödigt ändå. Betalar man Hugos mat så åker Hugo till den personen som betalar och svullar. Med den så att man inte slipper sätta själv ensam. Och... I Sverige där 1 på 4 som dör just nu dör ensam och hälften bor i ensamma hushåll. Då är det ju lika bra att man kan svulla med dem. Men nu har vi fått i oss mat och vi har kommit på att det nästan är lättast att åka genom Norge hem. Så vi tänkte ta oss upp till Tromsö. Nu får byta tröja, den är lite blöt. Ja, jag somnade i soffan som vanligt nu och välte en kopp te och lagom kul. Men så är det. Där körde vi in i Norge med Sovi som chaufför. En minut kvar på ett minneskort. Och vi står utanför huset där vi antagligen ska spendera natten. Daniel. På Tramsvägen. Tramsvägen. Vi har alltså hamnat här i Tromsö. Och vi ser ju, det är fantastiskt. Vi går in och tar en titt, va? Ja. Dag 25. Yeah, welcome out in the story. Totalt 3762 kilometer har klockat oss till 376 mil. Och totalt slut för hela resan 16 229 kronor. Och det är bara mataktiviteter. Så vi har liksom ett pris på. Jag har höftat lite på så här frukostar och sånt som inte har bra koll på kanske vad det kostar exakt. Men vi har avrundat neråt kan vi väl säga. Alltså vi har ju inte varit... Drat på så mycket, nej. Inte så här 5 spänn för frukost, det är kanske 10 spänn max. Sparsamma med liksom värdeberäkningar. Så bara tänka på 3762 kilometer i färdväg eller ungefär lika mycket i kronor. Om man ska kolla i bensinpriser räkning på förra året till exempel.
Ja. Och i boenden, då har vi har ju bott mestadels hos folk. Och det är svårt att värdera det också. Ja, det är det verkligen. Men i värde på det vi har fått i t-shirtar och... För att det kommer kanske ta några ytterligare år innan man har smält det på riktigt, den här resan. För vi har ju haft sjukt kul. Och det är ju det bästa kvittot på att grejer blir bra, tror jag. Det tror jag med. Och vi har varit rätt duktiga också med att alltid trogga upp kameran. Alltså hur mycket man vill leva i nuet och uppleva varenda ögonblick till max, så har vi ändå tvingat oss att tänka på gestaltningen av allt vi har gjort. Det är den där snyltresan 2017. Absolut. Den är ju egentligen avslutad nu. Schmackebom. Ska vi avsluta med... Häng med! Som vi brukar säga. Häng med! Häng med. Ja. Det är kul. Vädret har vi ju med oss idag. Det är fantastiskt väder och swisha genom Sverige. Och vill ni stötta vårt projekt kan ni också swisha lite pengar. Är det öppet? Eller vad tror ni? Ja, det är öppet året runt, tror jag. Ja, jag tror det är väl öppet året runt, va? Vårt Löttorp. Skit i det. Där är någon. Gör något kul. Jag är sugen på snus, ja. Men ta den där då. Ja, jag tar den här. Som när du träffar på byn bara. Nej. På Tinder? Tinder, känner ni till det? Ja, det är väl något sån här chattforum. Ja, ungefär. Ja, jag vet inte, jag har bara hört namnet, men jag Det är vet en dating-app, kan man säga. Han är galen. Robin, han är galen. Kan man vara? Vad fan? Vilken jävla grisajävel! Vad fan mäter den? Jag snackade med Härje. Kul att han heter Härje när vi är i Härjedalen. Som jobbar på Inlandsbanan, som ringde till Loke. Tor. Tore Tore då. Som är lokförare. Jag tror det var därför jag sa Loke. Men det är alltså Tore lokförare som ska komma förbi här vid 5 med Inlandsbanan tåget. Och få lite så här På spåret-bilder. Ett hejdundrande väder. Nej. Nu får vi ta. Du är jäkla brakare. Ja. Du är lite nervös kanske. Nej, men jag är bara skitnödig. Ja, jag säger när man festar så festar man och då festar man rejält. Peter, du näsan nyss. Ni cruisar med Mirsa som busschaufför. Fan vad det går. Och hela gänget här i baksätet. Det här är ju... Du är så löjligt glad, Hugo. Alla i Polen har ju bilarna och Första. Öland. En Småland i Småland. Jag frågar så här. Ja, vad heter den här? Lilla Johan då? Lilleon. Lilleon. Sin East, sin Est. Förstår man varför det kallas Sin East. Nu tror jag förstår varför det heter Sin East. För att det är ju cinema och mycket Clint Eastwood. Men namnet just Sin East, att det var cinema och East och så var det mycket Clint Eastwood. Att Ja, det var cineast. cineast. Det betyder ju filmkännare, filmälskare. Aha, okej. Kommer från franska, tror jag.
Då är jag helt ute cyklar. Ja. Cineastcafé. Cineast, ja. Fantast för cineaster. Ja. Men vi har ju skrivit där på våra profiler. Ja, ni var inte intresserade av den biten. Eller? Nej, vi vill bara... Man är inte utan säger nej. Så är det. Så glad. Men Vad sa han till oss? han sa typ nej, ni får inte åka med, men hoppa in. Njuter vi av maten. Han smyger in där. 100 kronor det är liksom. 100 kronor. Det är liksom här nere. Och det var med en fin mössa du har skaffat här. Ja, men tack så mycket. Nu ska vi upp på Sax. Från havsytan på landsvägarna. Vi måste stanna och pissa. Det är bästa möjliga platsen till att göra det. Ja, det håller jag med. Abakabär. Suomalainen tärve 1, 2, 3, 4, 5, 6, kikkele vittu voi vai viitus. Tervetuloa. Vodka. Åka då. På väg. Jävlar vad det går. Helvete vad vi kör. Torsdag. Ja, det är ju stängt. Ja men shit alltså, vilka Vad fan mäter de? Hade halvmeter. minst. Runt om. Ja, sticker där i skogen. Nej. Han kommer upp igen. Vilken jävla gris. Killen var från Belfast. ja, Wales, Irland. Då får vi se vad som händer imorgon. Ha det gott! Jag trodde du skulle göra något sånt här så jag bara... Tycker jag är guddigt ändå.